Vi är i Vålådalen på fjälltur. Fan, jag ser så här taggad. Stavbrott ute på fjället, eller på väg upp på fjället. Det är stolthet som har gjort det här stavbrottet. Han är inte lika kaxig. Nej, inte så. Så vi gör ett försök att laga staven. Lagningen höll inte. Victor och Andreas fick vända. Ja, vi tuffar på. Tanken är att vi ska mötas sen någonstans. Vi får se hur det blir med den saken. Om inte annat möter vi vid bilen. Det var bra fjällmat, Alfred. Kanon. Oj. Nej, men jag är fullt imponerad. Ja, kul att höra. Slängde ihop lite snabbt. Chili con carne. Med couscous. Jag blir ändå lite less på att Affe får all cred för det här. Ja, du också, Julia. Men Affe var närmast. Ja, det var väldigt roligt. Jag önskar att jag var lite ondare, men nej. Jag äter bara tortillabröd. Men det är jävla Skånes gott ju. Stolthet. Ja, det var gott det också. Stavknäckan. Men det kan inte alltid ta någon cred för. Nej. Jag har bakat det. Julia, du får detta. Ja, tack. Cred för denna. Precis. Om du kollar lite här, kan man se kameran i dina glasögon och mig. Det är lite fräckt. Oh, yeah. Lunchen är färdig. Nu är vi på Vålådalens vårdsystem för en tur. Ja, det är otroligt fint. Det är det. Det vet jag. Ja. Här skulle man köra intervall. 3 kilometer uppför bara. Perfekt för helgens utmaningar. Ja, gänget, är ni nöjda? Oh, ja. Enormt nöjda. Ja, det har varit en riktigt fin dag idag. Jag är otroligt nöjda med det här också. Det här är riktigt bra. Det var ett sånt kul hopp där, hoppar jag. Så landar jag rätt på den här. Nu kan det gå så. Det är jävla kul faktiskt. Ja, det finns inget bra förhållande för det. Exakt. Det var fint. Ja, grymt. Och vilken utförsoppning. Det är så roligt. Till och med 1,0 när han gick sönder. Då var det riktigt jävla fall. Ja. Imorgon ska vi jobba. Valla skidor och förbereda oss för SM i teamsprint. Får se om vi tränar imorgon. Kanske ligger lågt faktiskt. Men ja, vi stänger tisdagen. Nu, och det har varit en riktigt bra tisdag. Och idag är det fjäll. Och ny SM-tävling faktiskt. Och jag alltid ska köra. Ja, försvarande. Som fan. Ja, det ska vara riktigt skoj. Försvarande Götalands mästare som vi är. Ja. Vi får se. Det kommer i alla fall bli vansinnigt kul. Det kommer bli vansinnigt jobbigt. Men kommer att generera en upplevelse som vi kommer att ta med oss livet ut. Oj. Helt klart. Helt klart så. Gillar du grönt, Alfred? Vi ska i alla fall ha en grön underlätt. Det kan vara. Och den.
Ja, gärna en taffe. Ja, då var SM officiellt slut för i år då. Japp. Och Var klart. Nu är det ingenting förrän i juli. Nej. Då är det rullskidor. Och inte skidor. Vi njuter i alla fall av härlig avåkning. I härlig fjällmiljö. Och loppet gick hur då allt? Ja, men det är bra tycker jag. Ja, gott. Här det funkar fint. Kul lopp, snabba spår, rolig bana. Vad blev vi hittet? Sexa blev vi hittet. Sexa, ja. Vi får lasta er nästan 100% start om det blir hemåkning eller finalåkning. Mm. Men med en rolig hemåkning då. När det här spelas in så är det i teorin fortfarande möjligt. Vi får se. Det här blir en cliffhanger lite grann nu. Ja. Nästa klipp blir antingen från stadion eller så blir det bilen. Och då vet man hur det gick. Ja. Ja, vi... Ja. Häng med. After this. Eftersom vi sitter i bilen så gick vi inte vidare. Nej. Tyvärr. Så kan det gå. Så kan det gå. Men det var ganska nära. Alltså relativt sett mot vad det har varit tidigare. Ja, det får man ändå säga. Ja. Ja, vad var det? Jag tror bättre. Jag tror du sa att det var fjärde lag som inte gick vidare någonstans. Ja, fast det är väldigt oklart i och för sig. Men, okay. Det var vad du sa till mig i alla fall. Det kanske var fler. Det var en fin vistelse i Bruksvall när vi var där ungefär, kom fram till 12 timmar. Kom dit 11 igår till och lämnade, ja, var klockan halv 12. Ja. Lite drygt 12 timmar på plats. Körde, ja, hur mycket effektiv tid kan det varit där? Ja, ja, men jag tror nästan det blev en och en halv, två timmar blev det nog. Ja. Nu tänkte jag tävlingstid, det var ju så här. Ja, det var ju 7-8 minuter kanske totalt. Ja. Det blir mer åkning för resa på lördag. Ja, precis. Då är det längre, helt enkelt. Då är det längre att åka, 5,5 timmar, men å andra sidan så är det 85 kilometer. Precis. Det kommer bli upplevelserikt, det kommer bli. Ja. Det kommer bli, antagligen, med all sannolikhet, kommer det bli vansinnigt läckert också. Då är vi på plats i Hemavan. Vi har 40 minuter kvar till start, 8 mil över fjället och... Vad tror du? Fint väder. Fint väder. Väggar man får man ut och njuta av det lite längre. Vi får se var det går. Hoppas på en god tur över fjället. Gärna Mats. Fan. Härligt. Vad stressad jag var på slutet där. Du sa, ja, man, det man kom in i skogen då, eller tittar ni bakåt? Ja, lite grann, men det var sist på sjön egentligen, då ja. Såg jag inte. Nej.
Och så kommer man in i skogen, då ser man ju inte någonting. Nej. Så, men vi tänkte bara så här att det finns chansen. Ja. Och så dyker, finns det de här öppna fälten och så plötsligt såg vi er. Ja. Vi gjorde en hyfsat bra grej. Vi kom ner på sjön och vi stannade ju och drog HVC. Jaha, ja, det skulle man kanske gjort. Det, vi har inte förlorat på det. Nej. För då var ni långt före. Ja. Det kändes som att det blev bättre släpp. Ja. Du är inte sugen att köra själv? Nej. Vad heter våra kompisar och kommer cyklande så här och då ska han som vi har... Det är bra för er hela vägen eller känner ni, var det tungt på slutet eller? Ja, alltså jag hade det riktigt tungt på, jag har varit lite kaxig där. Ja. Det gick, när det började gå ut för här på slutet, ja. Fan det här går ju lätt liksom. Så man tog koppla loss linan. Ja. Det var bara för att jag sa att det började krampa för mig och att jag behövde den där sista likviden. Ja, och då blev jag pigg. Jag känner mig så jävla pigg och sen när det var 3 kilometer kvar. Då bara, jag behöver nog den där linan i mina hand. Ja, vätska på något sånt. Är du med eller? Ja. Men är det nära att träffa dig då? Vad sa du? Är nära att träffa dig? Ja, ibland. Det är bättre att... Många gånger har jag varit med. Nej, det är första gången. Bertil, då delar ut det första priset i gruppen och det går till Försvarsmakten i Kostern. Tack. 4-0-8-22. Ja, tack. De blev hipp hipp. Bra! Jag måste säga det, Anders. Du har... Dagens snyggaste bränna, av alla. Ja, det är bra. Ja. Det är bra på något. Ja. Nej, men det är bra då. Ja. Ja. Väldigt vackert. Ja, riktigt vacker tävling. Det är söndag. Vi är hemma från hemavan. Jag har ont i foten här efter racet. Och mår i övrigt ändå helt okej med tanke på... Att jag åkte 8 mil igår över fjället. Min dagsform var inte den bästa för dagen. Som tur var Tobbes det. Så vi lyckades ändå ta hem racet. Det var oerhört kul. Ett väldigt, väldigt häftigt race. Så det kommer jag ta med mig in i veckan som kommer. Den här veckan då. Den kommer mest handla om träning. Efter tyck och smak för dagen. Ingenting speciellt planerat. Jag kör det jag känner för. Kanske blir ett race på lördag. Vi får se. Annars ska jag egentligen bara jobba. Så vi hörs nästa gång. Ha det fint.